Jag satt mig på axeln, så tog jag ett tag så att det blev upp. Men så fick jag ett tag i. Okej, du måste ha sådär. Nej, men skär dig. Ah, fitta. Jag satt mig på taggar och sen lyfte jag mig. Men sen lyfte jag mig och fick ett tag i. Hemskt. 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 Och så slipper jag. Fuck you, nigga. Det är jag som har nyckeln. Jag ska. Facebook, så jag kan inte göra det. Men jag filmar ju! Gärna! Nej. Kim filmar! Var? Kim filmar! Kim kommer igen. Det är inget fel. Jävla måste vi ha alltså. Alltså det känns som att man var i Spanien alltså. Oh shit. Asså jag filmar. Nej, du vet det. Nej, det är det. Åh, kom. Åh, kom.
Alex! Jag förstår mig inte på.